Mormors fest är ju Oscarsgalan för henne. Det här är ju det största som någonsin kommer hända i alla våras liv. Min fest. Min fest. Min fest. Jag hoppas fan att det blir en bra fest. God morgon eller god dag. Jag blev ju så jäkla förvånad när jag kom in i det här tältet. Var är alla fjärilar och änglar liksom? Ingenting sånt. Det här är liksom Hollywoodstandard. Vad fan? Den som satte sig först var mormor, fast liksom vid stolen där man håller tal. Det var det roligaste jag sett, tror jag. Oliver, han bara, men alltså, ska mormor sitta där? Hur länge ska hon sitta där utan att säga något? Vad gör du? Nej. Okay. Hon väntade på her time to shine. Oj, vad tyst det blev. Så otroligt lugn och bara väntade tills alla satte sig ner. Peter, ska du introducera mig eller ska jag börja ändå? Var är Peter? Ska han presentera mig? Som sagt, vad ska du göra? Jag ska presentera dig. Oh! Nu så. Alltså, det är ju din fest, vi vet ju vem du är. Jag skulle vilja presentera en kvinna som är känd från filmen Raggare från 59. Kristina Schollin, varsågod. Alltså det, nej, det var prickade över it alltså. Hon är så jävla rolig. Jag och Benjamin och Oliver bestämde oss lite spontant för att hålla ett tal. När man har behövt barnvakt, ni har varit där först och bara tagit hand, lekt, lagat mat, som vi har sagt, kliat oss till att vi har somnat. Och sen så såg vi där och skulle komma ihåg, vad minns var mormor för? Vi har fått ligga och sovandes bredvid när ni har legat nakna bredvid oss. Och det har verkligen varit så att när vi har sovit i deras säng så har de varit nakna. Och det är ju inget fel med det. Det var bara att man vaknade upp med en bröstvårta här och där typ. Tills jag blev typ 9 och förstod att nu kanske jag ska sova i en annan säng. Nu är de fortfarande nakna och det är jag med. Mormor har gått runt naken här som ett liksom vitt spöke i hela våra liv. Livet hade varit så otroligt tråkigt och trist utan er. Mamma, vår mormor, du är allas fröjd. Du sprider som glädje, du är nöjd, nöjd, nöjd. Och äntligen är festen du tjatat om igång.